Ni får nu varsitt kärl. Du kan sända det vidare. Och det är kärl som är preparerade. Det är den här kärleken som vi är framme vid. Det är hål, ja, det är hål i dem. Ni ska ta vatten här. Springa upp för trappan, ner för rutschbanan och ut bland publiken och lägga vatten i paraplyerna. Så enkelt är det. Ni har 2 minuter på er, klara, färdiga, kör igång. Där tar ni vattnet och så upp alla 4 på en gång. Ja. Du ska åka ner för rutschbanan, Buse. Skojar emellan, vad det är.